Om du vill lägga till en bild eller fil i en diskussion så klickar du först i ditt inlägg där du vill lägga till den. Och sen går du upp till infoga och väljer antingen bild eller dokument. Jag vill lägga till en bild så jag väljer ladda upp bild. Och sen går du och klickar här för att söka på datorn. Eller om du har den i ett öppet fönster bredvid så kan du bara dra in bilden och släppa den. Under bilden så ska du skriva en alternativtext. Och det gör du för att om du har någon kurskamrat med synnedsättning så ska den personen kunna få information om bilden genom sin skärmläsare. Och sen klickar du bara här. Så laddas bilden upp till diskussionsinlägget. Och på samma sätt så går det att välja infoga dokument och ladda upp ett dokument om du har ett dokument som du vill lägga in i diskussionen.